Ja. Det luktar nog. Men om ni ska cykla upp där, det klarar ju inte jag med de växlarna, så att jag får väl stanna hem och sen. Ja, vi ska cykla hem. Vi kan cykla hem? Ja. Hur många ska upp? Ska jag vända sig? Hur många ska cykla hem? Vi tar det först då. Ja, hem. Ja, men då drar jag hem också med i så fall. Ja, mat. Vem ska cykla upp? Ja, mat är inte det viktiga för mig. Det blir mer att jag har cykel som funkar. Ja, men gärna cykla upp. Sen, jag var inte precis här. Kör. Attack. Hur långt upp är det? Det är 5 kilometer upp. 500 höjdmeter. 5,4% lutning i genomsnitt. Det är en snäll backe. Jag tänker att de som cyklar upp, vi samlas. Vi tar det på egen takt. Och man vänder när man är uppe. Och så samlas vi här vid caféet. Här framme är en T-korsning. Ska man upp på backen så tar man vänster. När vi kommer ner och fortsätter här på vägen. Det går en krök här på tornet. Rotornet är ett café. Så tar vi det som hållpunkt och samlar ihop oss där sen innan vi cyklar tillbaka. Cyklar vi platt tillbaka sen? Ja, svårt. Okej. Platt ner på backen med bil. Ja, okej. Ska vi ta det? Jag tar det. 5 kilometer är för minst. Ja, det bör bli det. Jag känner det till mig vill också, så att jag har allt med. Min massa säger samma sak. Jag har tillbaka vägen. Ja, men jag kan inte köra på Lille överhuvudtaget. Måste köra på Stor. Ska du cykla upp, Tommy? Nej, jag ska inte, för jag kan inte köra på Lilla Klingan. Nej, för växlarna, de bara åker fram och tillbaka. Jag ska inte göra någonting, de är helt kast. Har vi en hel timme? Klockan är 5, så vi är hemma 6. Nej, för Lilla Klingan sitter alltid där framme. Du kan inte. Jo, jag kan växla ner till den, men gör jag det så åker bakväxeln fram och tillbaka bara. Den växlar själv fram och tillbaka, sådär när de tycker det är automatart. Ja, fast det är inte som inget på bra. Lycka till! See you later, alligators. Tack så mycket, där bilar bak. Vägen hem nu, vi ska följa någon märke. Ja, vi ska bli. Vi ska ha helga framme. Ja. Ja, okej. Står det Palma eller? Jag tror att jag kan hitta hem.